Jo, det finns ren i trafiken. Har ni stött på renar i trafiken? Det hade jag aldrig gjort. Har ni gjort det? De har någon slags omvänd ADHD. De kan bara ta det lugnt. Ja, är det ADD när man tar det lugnt? Ja, då är det det de har. Ja, vad bra. Är du så här renpsykolog eller? Nej, renarna har ADD, så det. Du sa veterinär, är det? Ja, sitter och snackar med renar. Ja. Jävla smal business ändå. Och vara renpsykolog. Jag har en deppig ren här i jorden. Men den här renen drar ner stämningen i hela flocken här. Finns det något du kan göra? Ja, vi kan prata om det. Är den vild och bus? Nej, den är väldigt lugn. Ja, då har den ADD, förstår du. Ja, det går över. Man kan medicinera eller terapi. Olika typer av...